Sista, and then Harsarian. So, Kanbaryamad the first ta, start with Tiyo. Multiple Saramad. The quadrating struggle sa Myalar, so X of Hytil 2, so Tararmad. 2 multiple Saramad, X multiple Saramad, 0,2. Adaramad, 0,2 of Hytil 2. Okay. Then we are subtraramad 100. Although are we conjugate regal sum yalar, so 0,3 x e quadrat. Subtraramad fem e quadrat. And then are we subtraramad quadratings regal again. Are we x of hytil 2 subtraramad 2 multiple saramad x multiple saramad 50. And then adaramad 50 upphöjt till 2. Okej. Okay. Vi ska för enkla allting så har vi 10 multiplicerar med x upphöjt till 2. Den här delen, den här. Den. 2 multiplicerar med 0,2 är ju 0,4 x. Och sen har vi 0,2 multiplicerar med 0,2. Det blir 0,04. Sen har vi negativ 100. Sen har vi 0,3 multiplicerar med 0,3 så blir 0,09. X upphöjt till 2 så tar vi 25. Och sen har vi X upphöjt till 2 så tar vi 100X. Och därmed 2500. Gör det. Då har vi 10 X upphöjt till 2 så tar vi här med 10 multiplicerar med 0,4 blir 4x. Adderar med 10 multiplicerar med 0,04 blir 0,4. Sen har vi negativ. 900 delar multiplicerar med 100 blir 9 bara. X upphöjt till 2. Den här multiplicerar med den så blir 9 bara. Och sen adderar med 2500. Okej. Okay. Alltså 100 multiplicerar med 25 är 2500, men vi har två negativ där. Det är därför det blir positiv. Så det här med x upphöjt till 2. Och sen vi har addera med 100x där. Sen så tar jag med 2500 också. Så, som ni ser, dessa blir 0. Aj, jo, den där blir 0. Så vad har jag nu? Då har jag 100x, subtraherar med 4x, så blir det 96x. Och därmed 0,4.